Anders, en böljande match mot Leksand är precis slut. Följande vinner 5-4. Vad är din bild av matchen? Min bild är att jag tycker vi blir bättre och bättre ju längre matchen går. Riktigt, riktigt nöjd med tredje perioden, hur vi agerar där. Vi har tränat hårt en tid, men tycker verkligen att vi kliver fram och får långa anfall och på något sätt jobbar ner dem i sista perioden här. Som känns riktigt, riktigt kul. Sen finns det klart mer att önska på många plan, både powerplay och mycket spel med puck och passningsspel och rätt slarvigt. Men många saker som är bra. Kul att vi kan bli bättre och bättre ju längre matchen går, och allt är bra att veta att vi har saker att jobba på så här tidigt. Finns det någon specifik del då, kanske powerplay som du säger, som kommer att vässas lite extra till lördag? Ja, men det hoppas vi. Vi har ju precis egentligen börjat känna på det momentet, så att vi fick ju hänga någon här ändå i powerplay. Det är ändå skönt mentalt att få sätta in någon ändå för att det inte stämmer. Men för att få ett bra powerplay så behöver du sätta bra första pass också. Jag tycker att vi är slarviga i passningsspel och det sätter så mycket. Visat så att just att powerplay blir rätt hafsigt därefter också. Sista frågan. Är det kul att vara en coach i Frölunda nu? Det är riktigt kul att vara en coach i Frölunda. Går inte att få inkassera första segern också, trots att det är en träningsmatch. Grattis till den ändå då. Tack så mycket.